Kör. Som har gått i V75s sjätte avdelning. Galopp för fyra Jeopardy efter Dream of Money DE till ledningen. Galoppar vi också för nummer tre Eye Candy. Utifrån kommer bland annat sex Honey Bee Free och sju Affinity Face. Och det är den sistnämnde sju Affinity Face som tar ledningen före sex Honey Bee Frö. Tillbaka kommer ett Dream of Money DE som tredje, som fjärde nummer fem Donna, som femte nummer nio Stella Pona. Sedan i andra spår 10 lappar detta, samtidigt som ledaren är på väg upp till 500 meter snabbt fram i andra spår då nummer 1 Dream of Many DE. Som pressar 7 Affinity Face på väg att överta ledningen 1500 meter för mål, halvvarvsplacering och på 1.16. Nu leder Hans Krebas med 1 Dream of Many DE följt av 7 Affinity Face. Sedan 6 Honey Bee Frö först fram i andra spår, 5 Donna. Längre ner sen på innerspår som fjärde häst, 9 Stella Pona. Dags för kilometertiden för 1000 meter, handlar om dagens dubbels inledning. Då fick vi galopp på utsidan för 5 Donna. Vi varvade på 1.16 blankt. Då kommer attackerna nerifrån. Diskvalificerad nummer 5 Donna med Mika Fors. Ultra Brights lopp handlade alltså om. Det är 15 Florist som är på gång ut i tredje spår. Tvåa i tredje spår 14 Activated. Trea i tredje spår nummer 12 Def's Daffodil. Ett Dream of Money DE, så galopperar nummer 15 Florist i spåren. Först fram då via spåren Activated nummer 14 som kommer snabbt här farandes via spåren, med det är Dream of Money DE som leder. Fasta bakom 7 Affinity Face. Fast om trea på innerspår 6 Honey Bee Frö. Strax bara halvvarvet hem här i Ultra Bright Slott. Vi ser Hans Kreva som jagar en ny V75 triumf. Nu sitter han upp bakom ett Dream of Money DE. 14 Activated är på gång ute i spåren. Där bakom tassar också nummer 12 Def's Daffodil. Som nu kommer mycket snabbt i spåren. Def's Daffodil nummer 12. Först in på upploppet ett Dream of Money DE. 7 Affinity Face letar fritt. Längst ut kommer Def's Daffodil nummer 12 och flyger. Ett Dream of Money DE. Här kommer Def's Daffodil. Ett Dream of Money DE. Här kommer nummer 12 Def's Daffodil. Avgör för Wallmüller. 12 Def's Daffodil.